Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Erkomi Kontorsmöbelhuset inreder ditt kontor. Karin Kristine Lén, om vi börjar med Karin, vad ser du om säsongen så här långt? Nej, det är som vi har sagt till de flesta medier här, utan att vi har ett helt nytt lag och det är mycket lära känna fortfarande. Men jag tycker vi har plockat de poängen som vi har räknat med, eller vad man ska säga. Och sen saknar vi väl en poäng till mot Eslöv, men annars tycker jag vi har gjort det helt okej. Kristine, vad säger du? Nej, jag håller med. Jag tycker väl att vi har tagit så pass... De poängna vi har räknat med, men minus den på mot Eslöv där. Men det känns fortfarande som att jag har väldigt mycket kvar att ge. Och vi har mycket att jobba på, så ett uppehåll nu ska vi väl få en nytändning sen. Karin, vad säger du om din egen säsong så här långt? Ja, det inleddes väl lite halvknackigt. Men det börjar väl komma nu allt eftersom. Ja, men det är ju samma sak där. Man ska hitta rätt med olika nya spelartyper och sånt där. Men... Nej, men det kommer allt eftersom. Jag tror att det kommer lossna mer och mer allt efter varje match nu när vi fick den här matchen mot Skuru, där jag tycker att vi gjorde det ganska bra. Så ja, det kommer. Det är lite nytt nu. Man försöker att få med fler spelare. Förra året var det ju 6-7, kanske 8 som la mycket av tiden. Har det förändrat mycket för er? Vad säger du, Kristin? Ja, det är klart. Det tar ju sin lilla tid att spela in alla, och det är många som är ganska orutinerade än. Så att... Jag tror de kommer känna att de får mycket erfarenhet bara om man får några matcher i ryggen. Och sen tycker jag att vi sätter spelet mer och mer också. Den matchen i lördags faktiskt var väldigt mycket bättre känsla i den matchen än vad vi hade senast hemma mot Lugi. Vad säger du, Karin, är det så att ni börjar att hitta det där? Ja, men jag tror då. Det är ju som sagt en ny situation för fler av oss. Kristin spelar på vänsterkanten och en helt annan konkurrens där. Och samtidigt som jag på min högernia så är det inte så jättemånga som vill vara fortfarande. Så jag är väl ganska själv. Men det är just tajmingen med varandra och hitta rätt spel som passar alla. Och se hur vi ska ta oss an olika motståndare. Så att det är igång igen då, nu är det ett långt uppehåll. Men sen är det ju match annan av jul då. Ja, vi ser fram emot de matcherna mycket, och det är ju Hejd och Skövde. Det blir ju lite tajta matcher tror jag, så att till vad blir det nu då? Annandag jul eller 27 är det nog. Ser vi fram emot. Vad säger Karin? Nej, jag håller med. Vi förra året lyckades vi få till en riktig publikfest här hemma och vann över internmatchen med innebandykillarna här, och jag tror på samma sak. Det är många som är hemma över jul, och jag hoppas att de ska kika ner och hälsa på oss här i hallen. Ja, Lina Hellgren, vad säger du om säsongen så här långt? Jag tycker att det har varit roligt. Väldigt roligt att spela. Sen så har vi väl kanske inte gjort det jättebra mot lite tuffare motstånd. Där hade jag hoppats på kanske att vi hade stått upp bättre. Men i det stora hela så tycker jag att vi har gjort det bra, och det känns som att vi går framåt hela tiden. Så att det blir liksom, man ser utveckling, att det blir bättre liksom. Vad säger du om din egen insats då? Jo, men det känns bra, det tycker jag. Jag ska säga att jag är nöjd med min insats. Sen finns det vissa saker jag kan göra bättre också såklart. Som jag jobbar på träningar och så, för att bli bättre. Du har bäst procent eller skott i mål utav dina skott, och du är väldigt säker när du får läge. Ja, men det har ju lossnat lite nu den här säsongen. Det har det gjort. Och vi har ju fått väldigt mycket individuell träning på just kantskott. Så det tror jag har hjälpt jättemycket att vi har fått nöta så pass mycket som vi har gjort. Framtiden här nu då, träningen nu då under uppehållet, men vad väntar du efter jul eller annan dag spelar ni igen? Ja, det ska bli riktigt roligt. Jag hoppas att det går fort nu. Jag tror det kommer bli ganska tuff träning, ganska tung träning nu. Det är också gött att få
verkligen ta ut sig till max. Men jag hoppas det går fort, för jag vill spela match. Ja, Ida Holm, Forshaga tjej, nu har du gjort dina första matcher i elitserien. Ja, det har gjort. Kul. Och du kan väl berätta hur du har varit där ute på banan? Det har varit tufft. Det har varit jättetufft. Jag har ju inte spelat elitserien innan. Och jag kommer från division 1, så det är stor skillnad på fysik och tyngd och rutin hos spelare som vi möter. Men det är givande. Det är kul. Ja, jag tycker att du har utvecklat något här nu då. Du har varit med någon månad här nu då på den här nivån. Ja, jag tycker att jag har utvecklat det mesta från det att jag kom hit. Tycker jag blivit bättre på det mesta faktiskt. Så. Jag såg dig i början här. Du var ju ingen blyg överhuvudtaget. Nej, det kan man inte vara. Man får ta chansen när man får. Då går det inte att vara blyg. Det är bara att ta för sig. Jag tror om framtiden här. Ni har ju ett långt träningsuppehåll här då, och sen så är det match igen här efter jul. Ja, vi kommer väl träna på tufft och bygga upp så att vi blir riktigt tunga liksom. Och så lätta på det inför hejd. Och så kommer det bara gå upp för sen. Ja, jag heter Lisa Karlsson, 19 år gammal. Spelar i IF Helton Karlstad. Är målvakt här. Hur kom du in och började spela handboll? Ja, jag började väl när jag var ganska ung, 7 år. Men jag körde ju både fotboll och handboll ganska länge. Slutade spela handboll när jag var 15 kanske. Och satsade på att spela fotboll. Men sen så kände jag att jag saknade handbollen för mycket. Så då bytte jag spår igen. Och nu är vi här. Ja, det har gått fortare än vad många har tänkt sig här. Du fick ju starta bland annat här i SOE som det heter, damernas elitserie. Ja, det fick jag göra. Det var ju väldigt kul, såklart. Och jag har ju kämpat hårt för det. Och ja, allt går om man vill. Hur känner du när det gäller din egen utveckling du har haft de senaste åren? Den har ju varit väldigt bra. Men jag har ju tränat otroligt mycket för det också. Men det är klart att det har gått väldigt bra. Men sen så, ja, men man får träna för det. Sen kom du in här och fick stå ifrån starten matcher och så här uppehåll. Skulle du vilja fortsätta? Ja, det är klart. Man vill ju spela varje match och starta varje match. Det är ju målet. Men det var ändå skönt att gå in i uppehållet med den här känslan att man klarade av det. Jag håller för tankar nu då, när det inte är någon match förrän annan dag. Det är ju bara att träna på. Öka träningsdosen lite extra. Nu när vi inte har några matcher. Så då kan man, det blir en liten mini-försäsong igen. För att utvecklas ännu mer. Då ska du konkurrera om att etta. Ja, men det är klart. Vi är framme vid första uppehållet här, 9 matcher och sammanfatta. Ja, alltså vi har ju jobbat stenhårt inför varje match av de här 9 omgångarna och vi har ju gjort, som alla kan, som följer oss, se att vi har gjort både bra perioder i varje match och lite sämre perioder i varje match. Och, så det har ju varit en berg-dalbana när det gäller resultat och prestation då. Men vi har också hittat de här topparna som vi tar med oss nu in i den här långa uppehållet.
Man tittar utifrån här då, så är det ju lite, du har ju ett uppdrag här i år att plocka med så många som möjligt på tåget för att etablera helt, som kan man säga, rejält i elitserien. Ja, det är det som gäller, att vi inser allihopa som är i laget och runt laget att just det, att vi ska bredda truppen, handlar också om att ha tålamod och ge spelare som kanske är vana vid en lägre nivå tid och förtroende. Och sen ska man naturligtvis som spelare klara av den förväntningen, det krav och de regler som finns liksom för att klara av att spela i elitserien. Och det är en process, det går inte på 9 matcher. Och därför är det viktigt att vi håller liksom realistiskt på processen. En del av spelarna har varit med förra året också, när det var första året i högsta serien. Känner du det, att det är lite andra året? Man brukar ju prata om det andra året också, så att det är lite tuffare då. Nej, jag känner inte. Jag känner inte att liksom att det känns som att vi är här på andra året, utan jag känner att den här truppen är så pass ny, så pass många som är nya. Visst, de som var med förra året går ju in i varje match på en helt annan anspänningsnivå än de andra som inte var med. Men i det stora hela, resultat och prestationsmässigt, så är det även de som har varit med som har spelat lite dalande. Men motståndet alltså, tar det kanske lite mer på allvar nu än vad de gjorde första året? Ja, det hoppas jag att de gör, och det är ju det som vi strävar efter, att de ska inse att vi vill göra detta på allvar och att vi vill bli ett lag och en förening som är på lång sikt och länge fast i den här ligan. Liksom. Spelmässigt då, vad säger du om det? Hur har ni utfört dina tankar? Ja, även där har det varit lite upp och ner. Vi kan hålla ett bra spel med bredd och även tempo, men även också att vi växlar tempo. Det börjar sätta sig mer och mer, och vissa spelare har kommit snabbare in i det sättet att tänka. Vissa spelare inser, och man märker själv när man tittar på matcher efteråt, att de på något sätt gör flera rätt val, flera mindre tekniska fel, men ändå så är vi ganska duktiga på tekniska fel. Kan det bli så att de som är ganska varit med ett tag här överkompenserar lite grann för att stötta upp de som är nya? Kanske inte överkompensera, men att de kan vara så här att de känner att det som de använde som lyckorecept förra året, med att stoppa in näsan och kötta och spela högt tempo, det kan inte vi göra. Vi kan inte lämna 19-20-åringar med att bara köra och bara spela högt tempo. För till slut så läser duktiga lag det, och då skulle resultaten vara i vissa lägen ännu värre än vad vi har råkat ut för i år. Målvaktssidan, om du pratar om den. Ja, målvaktssidan, där är ju liksom Jessica som har visat att hon är en erfaren målvakt och att hon har provat på det här förut och att hon är väldigt duktig på att förbereda sig själv. Hon är väldigt duktig på att liksom skicka erfarenheten vidare till våra övriga målvakter, men även till gruppen. Så att hon är viktig. Sen är ju liksom Lisa Karlssons raketkarriär, kan man säga, väldigt glädjande. Det var inte så som att alla trodde att det skulle vara möjligt att hon skulle ha speltid så här tidigt. Och sen när vi tittar på 6 meter då, och kanske vänster 6 där då, att Kristin Hylén, men det är även Lina Hillgren har kommit in, och hon har bästa skottprocenten i laget. Ja, men Lina är ju en duktig vänsterkant, och jag menar, jag förstår ju deras situation förra året med det sättet som de använde kantspelarna. Jag kanske inte hade gjort på samma sätt, men utifrån vad Lina har gjort och vad Lillis nu har gjort de sista 2 matcherna med ändå målproduktion och sånt, så tror vi att båda de två är på rätt väg. Mitt 9. Jag tycker inte att vi har någon sån här riktig styrande mitt 9, och det är ju ganska tydligt där liksom att det är, och det saknar vi. Vi behöver någon. Sen om det är Hanne eller Frida eller Lotta, det vet jag inte ännu, men det hade hjälpt oss en hel del i slutet av matchen mot Skuru till exempel, att ha någon som går in och styr ordentligt. 9 meter. Ja, där är det ju liksom många spelare som periodvis har glimrat till och gjort det väldigt, väldigt bra. Lotta har visat att hon kan... Lotta Kuljo, målproduktionen på elitserienivå, den har kommit, och det har jag sagt till henne, den har kommit tidigare än vad jag trodde, att hon skulle liksom hitta de lägena som hon skulle klara av. Ida i sina bästa stunder gör ju också bra avslut och bra... Ida Holm. Ida Holm, ja. Mot Skuru var ju hon...
Ja, hon bjöd på några nya saker som hon inte hade visat tidigare, och det är alltid roligt när en spelare gör det på match, för då vet man att då har hon själv tagit med sig det i ryggsäcken till nästa match också. Jättelångt break här är det också då. Hur kommer du lägga upp det? För nu har du ju tid att skruva lite på det. Ja, vi har ju förstått att många klubbar och många lag i K-ligan nu gör det på olika sätt. Men vi kommer köra tufft. Vi kommer försöka använda tiden på bästa sätt tillsammans. Och där är vi inne i en period där vi kommer köra mycket handbollsfys på plan. Vi kommer göra mycket besök på sats för att liksom få finslipa individuella styrkan då. För det är ju 5 veckor nästan som vi får chans att göra en förbättring där. Det finns en del som känner liksom när man har spelat 9 matcher där att man behöver liksom trycka på lite så att musklerna får jobba på ett annat sätt då. Så det kommer de få göra. Sen lägger vi in, eller har vi lagt in en resa till Tyskland, till Flensburg, där vi får möta ett division 3-lag på torsdag när vi kommer ner där direkt från bussresan och så spela match. Och sen på fredag dagen efter så spelar vi mot GOG Odense som ligger i division eller på fjärde plats i högsta ligan. Så att det blir 2 bra matcher för olika delar av laget tror jag. Mm. Spelmässigt då, vad ska du jobba med den här perioden fram till annandag jul då? Ja, men det handlar om att dels lyfta fysiken naturligtvis så att vi räcker till slutspel, så att vi räcker till det som är målsättningen liksom, att flera inser att eller kommer upp i nivå när det gäller fysiken. Individuell teknik, anfall och försvar naturligtvis. Det är så mycket för de unga att man känner liksom att man känner att jag behärskar de här situationerna i anfall och försvar. Dels för att jag kan det, förstår det taktiskt, men också att jag har fysiken för att utföra det. Och det är så mycket som hänger ihop som sen hamnar i huvudet. Liksom. Vad säger du om ligan då? Ni har ju mött de flesta lagarna nu. Ja, men jag är jäkligt imponerad av Lugis försvarsspel. Det är nog det bästa. Och Anna Lagerqvist är helt klart ligans bästa försvarsspelare utan tvivel. Sen tycker jag liksom att varje lag som vi har analyserat, som vi har förberett oss på, där har vi försökt att hitta saker som vi utifrån våra styrkor kan använda. Och det hoppas jag att vi kan få nytta av längre fram, för där är vi inte riktigt än att alla förstår och alla ser det och alla inser att det är så metodiken är liksom. Men det är nytt, det är för nytt, och då måste vi ha mer tid. Ja, det är en härlig match här tidigt mot Boden i en fullsatt hall här, och det var oerhört spännande. Kommer ni bjuda oss på fler fester här sen efter jul? Ja, målsättningen är ju att vi ska liksom, innan det är färdigt här då, dels med Hejd och Skövde, försöka skapa ett eller annat poäng till så att vi liksom kommer över det där slutspelsträcket. Det hade ju varit perfekt där innan nyår. Målet för slutspel? Ja, det är det. Vi ändrar ingen målsättning. Vi ska komma 6:a. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Erkomi Kontorsmöbelhuset inreder ditt kontor.